Medborgarplatsen. På Södermalm i Stockholm ligger Hantverksdestilleriet Stockholms bränneri. När grundarna Anna och Kalle startar verksamheten i den gamla verkstaden så grundade de det första hantverksmässiga gindestilleriet i stan. Och satte snabbt sin gin på kartan med ljung, fläder och rosmarin som en del av kryddsättningen. Idag liksom då är bränneriet en social knytpunkt med väl tilltagen bar, kreativa ytor och självklart produktionen med sina vackra kopparpannor, fåfängarna och bläckan. För att producera sprit så krävs destillering och precis bakom baren ligger själva destilleriet där Erik som är ansvarig för produktionen spenderar tid med att optimera smakerna från kryddsättningen. Men finns det några fördelar med att jobba med en kombinerad kolonn och liksom enkelpanna som ni gör? Ja, absolut. Jag skulle säga det är... Tänk dig som ett flöde där vi börjar i enkelpannan, tar produkten vidare där den ytterligare förädlas i kolonnen. Så enkelpannan i sitt ursprungliga utförande är en otroligt gammal uppfinning och den är ganska enkel i sitt enklaste utförande. Ja. Kolonnen kom till ganska långt senare, en relativt ny, vi pratar några hundra år, uppfinning, men som också skapar en mer granulär möjlighet att verkligen gå in och sätta parametrarna för sin slutgiltiga produkt. Okej, så om vi har eran grundråvara, råspriten ju. Mm. Destillerar ni den här också? Det gör vi inte. Nej. Så det är bland det som finns i lagstadgningen för att få kalla en produkt gin i Europa är att man börjar med en väldigt ren råsprit. Mm. Och man kan väl göra det själv, det kräver ganska annan utrustning än vad vi har här. Framförallt väldigt mycket större utrustning. Mm. Vår avsikt är att ha ett vitt ark. Vi vill ha en så ren, så neutral produkt som möjligt så vi ges utrymmet att sätta smaken. Just det. Men det är en svensk ekologisk etanol som vi tar från lite längre ner i Sverige. Och den börjar vi med för att då sätta smak tillsammans med våra botanicals, vilket är ginspråk för de fasta ingredienserna. Ja. Och sen en mängd vatten också. Och det har att göra med själva produktionsförfarandet. Och då tillsätter ni de här råvarorna i enkelpannan först? Precis. I den här kitteln, i enkelpannan, så kokar vi ingredienserna i vätska. Ja. Ångan stiger från den vätskesamlingen. Vi förflyttar den, återkondenserar den. Det vi också kan göra, det är helt enkelt att ånga ingredienser. Typ på exakt samma sätt, återigen, matlagningsliknelsen. Ja. Så vi istället för att koka den i vätska så leder vi ånga genom ingrediensen. Det är en mer varsam extraktion. Gäller det alla ingredienser eller är det ingredienser som man behöver vara lite extra försiktig med? Mer av det senare. Ja. All den här kryddningen och arbetet vi gör med råvarorna är ju inte mycket värt om inget kommer ut på andra sidan. Nej. Så hantverket är ju då att jobba med den här på det sättet att exakt rätt mängd smak kommer ut. Och det är eran liksom uppfattning av smaken i slutändan som bestämmer när det här är klart. Yes, så det finns ingen manual som säger att en viss mängd ger rätt och Nej. En annan mängd ger fel, utan det är helt upp till vad vi vill säga. Ja, så det är också en viktig del av hantverket, kanske den viktigaste. Ja, jag menar det. Det är jag då som spenderar väldigt mycket tid just här. Ja. Vore konstigt om jag påstod något annat. Men det är liksom hur vi styr de här maskinerna. Och det här, det är inget datoriserat system. Utan där vi läser av temperatur, vi läser av tryck, vi smakar kontinuerligt, vi tittar på produkten, vi doftar på produkten. Hur hela maskinet låter säger väldigt mycket om var vi är i processen och hur det går. Mm. När det kommer till att krydda sprit så finns det flera vägar att gå, men det börjar alltid med råvaran som inte sällan kommer i torkad form och kallas för botanicals. Så som sagt, botanicals är det ordet taget från, historiskt kommer det från engelskan på grund av Storbritannien som mer eller mindre fadern för den moderna ginnen. Ja. Så vi har tagit med oss det ordet när vi pratar om de ingredienserna, de torra ingredienserna som man använder i produkten. Det finns väl nästan ingen motsvarighet på svenska till botanicals? Kryddor och ört. Där använder vi ofta, men det finns inget sånt enskilt, unikt ord som sitter lika bra. Vi kan väl säga det, att botanicals är samlingsnamnet för det man smaksätter sin gin med. Korrekt. Ja. Och här har vi ett axplock. Ja, det stämmer bra det. Ja. Så jag tänkte dels, det är ju så här, för att få kalla den gin, essensen, alltså hjärtat av gin, är ju enbäret. Just det. Alla våra ingredienser, precis som etanolen, är ekologiska. Just den här enbären vi har framför oss nu kommer från Kroatien. Mm. Det är merparten av det vi har använt gör det. Det är på grund av den typen av enbär vi vill använda. Mm. Och att vi får en säkerställt från en betrodd leverantör. Som vi har jobbat med mer eller mindre sedan start. Just det. Så vi vet att det vi får är precis det vi vill ha.
och kommer smaka på exakt ett visst sätt i den slutgiltiga produkten. Så ni kan hålla kontinuitet i produkten. Exakt. Så det är, lokala enbäret från den här trakten har en ganska annorlunda ton jämfört med de här som kommer ner mer kring Medelhavet. Just det. Men jag funderar på, jobbar ni alltid med ja, men mogna enbär, de här liksom vinröda nästan? Yes. Så fullt mogna, torkade enbär. Ja. Jajamän. Just det. Och går vi vidare i säck nummer två här så är det ju något helt annat. Ja, precis. Så det receptet är den produkten som vi har baserat allting kring. Våran dry gin är vårt flaggskepp. Det är den produkten som står i mitten av alltihop av det vi gör. Den första produkten vi släppte och skulle jag säga är liksom den produkten som vi alla älskar mest baserat allting ut på. Så receptet på den sattes innan vi hade en kommersiell produkt inför Anna och Kalles bröllop. Så de tillverkade sprit för sitt eget bröllop. Ville använda lokala ingredienser från där de skulle gifta sig. Hittade ljung och fläder i närheten. Satte i recept, testade brännare och det är kvar i våran dry gin och i många andra våra ginprodukter än idag. Så framför oss så har vi torkad fläder. Det här är fläder? Jajamän, även den ekologisk. Så det är fläderblomma som jag använder. Doftmässigt så här med torkade produkter så det som det doftar och till stor del smakar är ju typ torkat gräs eller hö. Ja, jag tänkte ju säga, det här var lite hö. Så, ja, så du får ju absolut inte flädersaft det du har i handen nu. Nej. Inte egentligen heller sen när du blötlägger det. Det är en mer, du har absolut en fläderkaraktär, men för oss som har gjort flädersaft själva så vet vi att det är mer liksom den här fläderblomman snarare än i kombinationen med citrus där man har en färdig saft. Sen är det ju som med alla receptsättningar inom allt så handlar det ju om kombinationen. Fläder i sig som en enskild produkt kommer ju skapa en flädersprit. Mm. Vill vi bygga upp en smakprofil där saker ligger under och ligger över i smakprofilen också, det är ju där mycket av hantverket ligger. Vad funkar med fläder? Just det. Ljung till exempel. Vi menar det. Ja. Så ljung, fläder, rosmarina är på något sätt den kombinationen som vi tycker är jackpot i våran dry gin och många andra produkter. Det här är ljungen. Där har vi ljungen. Och det är ljungblomman. Här också finns den. Den är också, det finns lokalt här omkring. Den ljungen vi tar är inte svensk, men den är ekologisk. Många ingredienser är problematiska att hitta i den kvantitet vi behöver lokalt producerade. Beror det på klimatet skulle du säga, eller att det inte finns folk som egentligen kommersiellt odlar dem? Eller? Mer av det senare ja. Är det tyvärr. Mm. Och lite på grund av lagstadning och sånt där så är det inte alltid superlätt att göra kommersiell verksamhet av det. Nej. Så det finns en önskan, men på grund av hur det ser ut lite svårt att leverera. Av olika anledningar. Kanske kommer det dit å andra sidan. Vi får se. Stockholms bränneri började som ett renodlat gin-destilleri och har över tid kommit att skapa bredd i portföljen med bland annat aquavit, pre-bashade cocktails och aperitifer vid sidan av ginen. Dry gin är den första buteljeringen man gjorde och i den är råspriten kryddad med 7 örter och kryddor. Då bland annat enbär men också korianderfrön, angelikarot, citronskal, ljung, rosmarin och fläder. Vilken är den första produkten på hyllan här som ni... Första produkten är, den står nog faktiskt inte just där på hyllan, men det hela började med att jag och Kalle skulle starta ginbränneri. Ja. Och vår dry gin blev det första vi släppte och är fortfarande verkligen vårt hjärtebarn. Ja. Och vi startade ett gindestilleri. Vi är fortfarande ett gindestilleri och ginnen kommer alltid vara hjärtat i allting vi gör. Just det. Men nu ser vi oss mer som en kreativ dryckestillverkare. Sen har vi också börjat med vår aperitifserie med Stockholms aperitif röd. Just det. Och Stockholms aperitif svart här om året. Och de kallar vi också ibland våra ginkompisar. För man kan ju också blanda väldigt fina cocktails med vår gin och med dem. En aperitif är ju ofta vinbaserad. Ja. De här är äppelvinsbaserade. Okej, okay. Och gör ni äppelvin själva? Eller kommer... Nej, vi köper in ekologiskt svenskt äppelvin från Kivik faktiskt. Men det som var när vi tog fram vår dry gin var egentligen att vi experimenterade hur brett som helst. Sen började vi sätta riktning på det nordiska. Sen gifte jag och Kalle mig 2016, samma år som vi flyttade in här i lokalerna. Mm. Och samma år som ginen sen till slut släpptes. Och då skulle vi göra gin till bröllopet såklart. Vi gifte oss på Torö utanför, i skärgården här utanför Stockholm, eller nära Nynäshamn. Och så växte det växte väldigt mycket ljung där ute. Det var flädersäsong. Så då ville vi ha en gin inspirerad av platsen. Mm. Så då var första gången vi började experimentera med ljung i gin. Och fläden växte då. Och vi älskar den här kombinationen. Och det som ljungen gav, det här jordiga, lite honungssöta. Så efter det så fick det faktiskt följa med in i
det slutgiltiga receptet av vår dry gin. Det kan jag verkligen förstå. Jag slås varje gång när jag doftar på den här produkten av liksom den här stora doften som är. Och det här är ju en favorit i Dry Martini, just av den anledningen. För när en gin doftar som den här gör, men även smakar, liksom, då jag har lite svårt nästan att tillsätta för många ingredienser. Mm. För jag vill liksom inte ta bort grundsmaken. Och just ljung, jag fortfarande varje gång jag doftar så tänker jag, vad är det jag känner för någonting? För just den doften är liksom inte top of mind och inte smaken heller. Nej, det är inte många som vet vad ljung faktiskt smakar eller doftar. Det är inte så vanlig ingrediens liksom. Ja. Sådär. Men är det här grunden sen? Är det grund... Nej, du sa att det var ett äppelvin i de här, va? Mm, det är ingen gin i de här alls. Jo, i vår svart är det. Ja. Vår röd är då baserad på det här ekologiska äppelvinet. Just det. Och sen är det uppspritad med ren sprit bara. Mm. Och sen, ja, men det här som du sa, smaker som man inte är van vid att ha i dryck. Så den här är ju baserad på rönnbär främst. Och det är ju också en sån här härligt bär vi har i Sverige. Mm. Som folk kanske har smakat i en rönnbärsgelé till någon köttbit. Men många har nog aldrig smakat på rönnbär, tror jag inte. Nej. Och det är en så häftig så här mandelbitter, bärig smak. Så där är röd. Så smakar man lite tonic om du vill, tycker det är. Mm. Det har nästan blivit min favorit senaste. Testa den här också. Ja, ja, absolut. Tonic. Jag tycker det är kul när man smakar på någonting aperitifigt och tonic. För det här är liksom två bittra komponenter. Hur tyckte du om det? Ja, men det, och då blir det liksom nästan en lägre beska på något sätt. Det blir så läskande och bubbligt och härligt. Så att, väldigt komplex och spännande smak. Det ska bli kul att jämföra mot den här. Du ska få smaka lite av den också. Nej, men så svart då. Samma ekologiska äppelvin. Men här har vi spritat ut det med just gin-destillat. För kaffe och gin är ju fantastiska kompisar. Mm. Om inte annat så har vi märkt det när vi har buteljerat innan, när vi buteljerade för hand. Om man skulle sätta igång fyllaren när den strulade lite, då kanske man hade en kaffekopp bredvid. Och då fick man det här kaffet och ginen i smaken. Ja. Och det är ju faktiskt väldigt gott tillsammans. Ja, verkligen. Och sen vid sidan av och så kaffe såklart. Vi jobbar väldigt nära med Adel Kersh som driver Kersh kafferosteri. Har du varit och besökt honom? Ja, ja. Jag har inte varit och besökt produktionen, men jag har varit där och druckit kaffe. Ja. Både en och två gånger. Mm. Så det är ute i Gustavsberg? Ja. Ja. Det är så himla härligt. Hela den miljön är väldigt härlig tycker jag, med glasbrosseriet där som ligger precis bredvid. Och så. Just det, du har ju varit där också. Ja, jag tror att de gjorde väldigt bra pizzor också på kafferosteriet. Precis. Ja. Den här produkten är ju fantastisk tycker jag. Mm. Den är ju precis det här, nästan lite åt så här, det digestifiga hållet. Ja, den funkar ju jättebra. Ja, den funkar superbra efter maten verkligen. Men det känns som och att den det är... på vaniljglass ska du prova. Det är en otroligt bra. Alltså, en kall, ja, det kan jag tänka mig. Det kan jag verkligen tänka mig. Är det, serverar ni snarare den typen av lite sötare drinkar eller vill ni fortfarande hålla det liksom aperitivt? Nej, men som den här så? Till exempel, vi gör allt möjligt med den. Den är ju så kul och så komplex. Man kan ju göra allt möjligt. Men häll gärna lite tonic med den också, jag tycker den är också supergod. Det blir ju för lätt när man smakar på den rent, att man tänker att det ska vara efter maten, det ska vara lite djupare, murrig drink. Ja. Men just när du gör det där, då är det ju, blir det ju ändå en fräsch, härlig servering. Verkligen. Mm. För att utveckla verksamheten så har ett labb inrättats i lokalen där teamet kan testa sig fram och utveckla nya smaker och produkter på ett mer finstämt och kreativt sätt. Parallellt med våra färdiga produkter så har vi ju både en nyfiken önskan men också en avsikt att fortsätta utveckla oss och släppa nya produkter. Och sen dag ett så har vi ju stått med kärl med etanol och vatten eller andra olika gintyper och så vidare och gjort macerationer, lakat ur ingredienser och så vidare, testat saker, smakat saker, låta saker ligga, mycket sånt. Man hittar burkar lite här och var med, vi har rönnbär i den där, vi har hallon i den andra, vad det nu kan vara. Mm. Vad har vi här då framför oss? En herrans massa olika saker. I mitten av alltihop så jobbar vi med det som kallas för en rotovap, vilket är en sammansättning av ordet rotary evaporator. På samma sätt som pannorna så tar den en vätska, förångar den, samlar upp den ångan och återkondenserar den på en annan plats. Men den här gör den under delvis vakuum. Mm. Så vi drar syret, vi drar den ut ur den här maskinen, vilket gör att kokpunkten för vätskan blir ännu lägre. Så vätskan börjar koka vid en temperatur som är lägre än vid normal atmosfär, vilket gör att
kokning sker, alltså separationen av ånga från vatten sker fortfarande, vilket är det vi vill nå ut med, men den sker under mycket lägre temperatur. Och här kan vi alltså teoretiskt komma ner i närmare rumstemperatur, säg att vi kanske ändå är någonstans rör oss kring 50 grader. Men vilket gör att det vi extraherar smak från hanteras mycket varsammare. Det angrips inte av värmen. Så här kan vi skapa väldigt, väldigt tydliga smaker, och den här maskinen fungerar på ett sätt så att smaken är väldigt lik den ursprungliga ingrediensen. Har du några exempel på ingredienser som har passat väldigt bra att extrahera smak från i den här? Absolut. Det är allt från väldigt, väldigt delikata ingredienser. Så ser att vi jobbar med färska blommor, färska örter fungerar väldigt bra att jobba med här. Vi har fått väldigt spännande resultat av olika typer av chilifrukter än så länge. Men här är det verkligen, här kan du mer eller mindre extrahera ett koncentrat av smak från mer eller mindre vad som helst. Mm. Så din galnaste idé kan vi realisera här. Mycket har vi pratat om i det här avsnittet, men det finns en fråga som vi inte har fått svar på än. Kom det sig egentligen att Anna och Kalle valde att starta ett destilleri i Stockholm för lite mer än 5 år sedan? Så nu har jag gått ett varv i lokalen här, och det sitter ju verkligen i väggarna, känner jag. Det känns som att här har man verkligen hållit på med någon form av hantverk länge. Mm. Hur länge har ni producerat gin här? Ja, men vi har ju varit här i 5 år. Dry Gin hade 5-årsjubileum nu här i höstas eller julas. Men vi flyttade in den här sommaren 2016. Så ni har alltid varit här också? Ja, sen start så har vi varit här. Det var här vi flyttade in. Ja. Vad har man gjort i den här lokalen innan då? Det är en väldigt speciell lokal. Ja, men precis. Ja, men det här är ju från början en gammal jagarverkstad. Så en gammal bilverkstad från början. Så det var bilar som kom in i denna entrén här. Gick igenom, rekondades och kom ut i dörren bredvid här borta. Ja. Så, men det här var ju för 100 år sedan liksom. Sen har det varit ett bageri här, det har varit en cykelverkstad. Det har varit lite allt möjligt egentligen tills det nu är ett destilleri. Så om vi backar liksom bandet till när ni fick idén att starta ett gin-destilleri, hur såg det ut? Ja, men det var egentligen att vi har ju alltid varit väldigt intresserade av mat och dryck liksom. Ja. Och alltid velat göra någonting inom det, arbeta inom det på ett eller annat sätt. Jag har väl alltid haft en dröm om att starta upp någonting också. Är du lite entreprenöriell så är det i grunden liksom? Ja, men det tror jag att jag är ändå. Liksom, mina föräldrar är entreprenörer liksom, eller lantbruksföretagare egentligen. Mm. Och men det har alltid funnits närvarande och jag liksom, tycker att det är väldigt spännande och någonting jag har velat göra. Liksom. Mm. Och det kom sig lite när vi bodde där i Vancouver att folk flyttade dit för att bo och leva där. De flyttar ofta inte dit för ett jobb, utan de flyttar dit för att leva nära bergen och nära naturen och i den staden. Så väldigt många flyttar dit och startar upp grejer. Så det fanns ju massor med liksom småskaliga bryggerier och småskaliga destillerier hade precis börjat. Glassfabriker och allt möjligt liksom, fanns där. Så det var en väldigt entreprenöriell stämning i staden, om man säger. Och vi hängde ju mycket på de här bryggerierna, och det var där vi umgicks med vänner, och vi började hänga på destillerierna. Och tyckte det var väldigt spännande och kul liksom. Och där någonstans började en tanke liksom röra sig att det här är väldigt spännande med de här småskaliga destillerierna, och sprit och gin har vi alltid varit väldigt intresserade av och tyckte det var kul. Mm. Så där någonstans började liksom en tanke att det skulle vara kul att testa, labba med det här liksom. Så det började egentligen som en hobby egentligen. Skaffa en liten destillationspanna, en liten glaspanna, kemikit egentligen, som vi provdestillerade hemma i köket i Vancouver. Köpte vodka, var ute och plockade liksom enbär och kryddor och allt möjligt, destillerade, blandade. Och någonstans föddes tanken, vi kanske borde göra en gin, eller testa en gin. Ja. Och så gjorde vi det och den blev ganska bra liksom. Och så där någonstans föddes idén om att det här kanske är någonting som vi liksom skulle kunna göra hemma. Mm. Liknande de urbana destillerierna som fanns i Vancouver, men också i Seattle eller Portland och San Francisco, där vi reste mycket längs västkusten i USA. Mm. Det känns som att ni ville omfamna det kulturella också med liksom det här destilleriet, att inte det bara behöver vara
en industriell verksamhet, ja, utan att det kan också vara en samlingsplats. Det känns så i alla fall när man kommer in här till en ganska väl tilltagen bar också. Ja. Det är bord och utrymme för att hänga lite grann. Ja. Var det så? Jo, ja, men verkligen. Och det var ju liksom en av grundvisionerna från början, att skapa en mötesplats kring produktion och mötesplats kring en urban produktion. Och det kommer sig också mycket av att vi själva tycker det har alltid varit väldigt kul att besöka, ja, med produktioner och se hur det produceras och liksom ta och klämma och känna lite grann på liksom produkten och produktionen av det man smakar. Liksom. Mm. Och man tar liksom på något vis bort det från det anonyma, liksom, stora industriella företaget till liksom, ja, men en plats som människor och ett hantverk, hur man faktiskt gör produkterna. Det som faktiskt är dryckeskulturen, ja, också. Ja, ja, men verkligen. Ja. Och då, ni kom hem från Vancouver för 5 år sedan då, med kopparpanna som nästan hade anlänt före er också. Ja, precis. Ja, men så vi flyttade till Vancouver 2013, vi bodde där i 2 år. Vi flyttade hem 2015 och då hade vi som sagt då redan beställt den här första destillationspannan. Mm. Och vi beställde den med ambitionen att, eller vi beställde den för att det var 6 månaders leveranstid på den. Så vi tänkte att när vi väl kom hem, då skulle vi liksom kunna lösa lokal och allting, ja, men snabbt så att vi kunde komma igång. Och då ville vi inte stå och vänta på en destillationspanna under 6 månader. Så därför beställde vi den i förskott, om man säger. Men sen i slutändan så blev det ju så att destillationspannan stod och väntade på oss nere i Tyskland i, ja, men nästan ett år innan den fick komma hem. Då, om man säger. Ni hittade ingen lokal? Ja, men vi flyttade hem då 2015 och då började liksom en lång lokalletarperiod. Och i och med att vi ville skapa den här mötesplatsen, den urbana produktionen, så är det ju, då ville vi ändå ha det tillgängligt, om man säger. Så vi hade ju kunnat hitta någonting ute, ja, men långt utanför Stockholm ganska snabbt eller ute i en industribyggnad någonstans. Men det var inte det vi ville, utan vi ville skapa en plats dit man kunde komma och besöka och se produktionen och prova produkterna och liksom dricka och, ja, men komma hit på en after work eller en provning eller vad som helst. Så det var ju liksom kriteriet och därför letade vi mycket liksom innanför tullarna och i liksom kransområdena som är destinationer. Vi letade mycket i färgfabriksområdet. Och liksom, ja, men överallt runt om i Stockholm. Vi kollade säkert på 100 lokaler innan vi liksom ja, landade i det här. Och det här var också lite en slump faktiskt, för den här lokalen kom ut på Blocket faktiskt. Och föreningen här hade valt att renovera innergårdarna. Och då renoverade de också de här 2 lokalerna som egentligen hade stått tomma ett tag och skulle hyra ut igen. Så då hörde vi av oss till dem och pitchade in att vi, ja, men att de skulle ha ett litet destilleri och tillsammans då ett bryggeri här nere i de här källarlokalerna. Mm. Togs det emot väl? Ja, men det gjorde det, vilket var liksom fantastiskt. Vi pitchade till massa olika liksom verksamheter eller liksom lokalägare. Men de blev väldigt peppade och tyckte det var kul. Mm. Och till slut valde de att gå vidare med oss tillsammans med det här bryggeriet, då, Modernist Brewery. Så det var ju fantastiskt. Liksom. Just det. Så det blev liksom en start på hela, ja, projektet. Och idag har ni hela ytan själv? Inget bryggeri här idag som ni delar med? Ja, men precis. Så när vi flyttade in här då så var det var ett bryggeri och vi hade egentligen halva den här lokalytan som vi har i dagsläget. Mm. Så det var 250 kvadrat som vi delade med bryggeriet, så vi hade 125 kvadrat. Bryggeriet flyttade ut efter 2,5 år ungefär och då hade vi möjlighet att liksom växla upp och ta över deras del. Och sen för ett år sedan så tog vi faktiskt över den andra delen av lokalen där det är produktion, där ni har varit inne nu. Mm. Vilket också är häftigt, för då har liksom lokalen återgått till sitt forna ursprung som är så som Jaguarverkstan ser ut från början, om man säger. För det var det liksom öppet här emellan, öppet hela vägen bak och så öppet den andra ingången. Och sen nu så har vi precis tagit över en hälsokostbutikslokal som ligger vägg i vägg, som också tillhörde... Som ligger emellan här då typ? Eller? Ja, ja. Ja, men precis, precis. Så den ligger precis här bakom. Så det är liksom butikslokalen som ligger här bakom. Väldigt liten, men där ska ju bli en liten brännerigin-bar. Ja, en liten bar där, en till bar alltså. Ja, ja, men lite mer, ännu mer publik. Vi kommer öppet lite mer och... Ja, också ha som en, liksom, ifall vi har provningar där till exempel så kan vi ha servering här, eller ifall vi har provningar här så kan vi ha servering där. Så ökar flexibiliteten lite. Så målbilden är att ytterligare så här, integrera hela den här kulturella biten och faktiskt bjuda in, ja,
konsumenter till att komma hit och hänga med. Ja, men precis. Ja, men att göra det ännu mer, liksom, ännu mer publikt egentligen. Ja. För det är liksom något vi har värnat om från början. Det här har ju varit en ginbar sedan 2016 egentligen. Vi hade ju ginbar direkt när vi flyttade in liksom, och när vi hade börjat producera tillsammans med bryggeriet och bön. Och det har vi haft kontinuerligt hela tiden. Vi har haft provningar hela tiden, men det har liksom alltid varit en ambition av att göra mer av det. För att det, folk tycker det är fantastiskt att komma hit och se och prova produkterna här. Det blir något speciellt i det. Liksom. Ja, det är klart. Och precis just det, att få träffa er och höra det som vi pratar om just nu också. Det tycker jag är en jätteviktig del. Hela känslan i ett varumärke. För det finns en enorm mångfald idag. Ja. Jag kollade och någonstans ska det finnas 5000 plus ginproducenter tror jag i världen. Ja, det kan jag tänka mig. Och oavsett så finns det många. Ja. Det känns viktigt att kunna förmedla en känsla om du ska få med dig en konsument på tåget. Liksom, varför ska de välja just ert varumärke? Och det känns ju helt rätt att faktiskt bjuda in till er. Ja. Liksom. Det här blir ju som ett hem för er på något sätt. Man kan komma hit och möta er och ta del av er vision också. Mm. Jo, men verkligen. Och det är något som vi har velat från början. Det har liksom varit en hjärtepunkt från början. Liksom. Ja. När jag kollade igenom lite gamla dokument för jag hittade en gammal dator och där står det liksom de första dokumenten som vi skrev när vi bodde i Vancouver. Och där står redan det i liksom de första papperna vi har skrivit i form av vad vi vill göra för någonting. Så står det som en verkligen central punkt, just platsen liksom. Och besöket och att det ska vara öppet och publikt. Och liksom. Så om de som tittar nu då, om de är intresserade av att besöka Stockholms bränneri, hur kan man bara komma hit och knacka på, eller finns det avsatta liksom tider och datum för det? Man kan komma hit och knacka på, man är ju alltid välkommen hit. Men vi har liksom arrangerade provningar har vi 3-4 gånger i veckan. Oftast torsdagar och lördagar med ett par stycken olika tider. Och sen så de här bakvällarna då, historiskt har vi haft en gång i månaden och sen så ökade vi det till en gång varannan vecka och sen kom corona så då fick vi dra ner lite grann. Men nu är tanken att det ska vara en gång i månaden fram tills vi har den här lokalen på plats, eller kanske en gång varannan vecka om några veckor. Mm. Men sen på sikt när det är igång så är tanken att det ska vara 3 dagar i veckan publikt öppet. Där, liksom. Och när tror du att det är öppet där då? Men till sommaren är väl liksom någon vision, målbild att vi ska ha det igång. Vi får se hur lång tid det tar. Men, det är väldigt läckert att transportsträckan från panna till glas här på något sätt. Att den är väldigt kort. Det är ju liksom hela det vi vill ha i, liksom, i baren här på något vis. Att liksom, allting ska vara producerat här. Dricker du en Negroni så ska det vara på en bitter som vi har gjort. Och en gin som vi har gjort. Och en liksom, vermut som vi har gjort. Eller tillsammans med någon av våra vänner i branschen. Liksom. Det är det som vi har här som är unikt, att allting kan produceras här 10 meter bort. Liksom. Ja. Att man kan skapa helt unika smakkombinationer som ingen annan kan göra. Och det är fantastiskt att kunna bjuda på det. Så om man kollar på den här resan som ni har haft de senaste 5 åren, den, är ju liksom, den har ju mynnat ut i det här som vi har fått chansen att se idag. Om man blickar framåt, är fokuset då att just etablera den här grejen med mötet med gäster, eller hur vill ni jobba framåt? Men det är väl det har ju varit en viktig punkt från början och liksom där fokuserar vi mycket nu, liksom nu när corona börjar lägga sig och vi liksom investerar mycket in i den delen för att kunna göra det ännu mer. Mm. Så det är en viktig liksom ståndpunkt som vi tänker jobba med och som är viktigt för oss. Det andra är väl egentligen att vi är ju ett gindeceli i grunden. Men lite som Anna var inne på, vi har ju blivit mer än det också liksom, med aperitifer. Och vi är ju ett dryckesföretag i mångt och mycket. Även om gin är ju liksom, det är vårt hjärta och det är liksom där det slår. Så håller vi på med mycket, mycket spännande projekt runt omkring. Med, liksom, med en del med färdigbuteljerade cocktails och liksom, aperitifer. Jag ska inte säga att vi aldrig skulle ta fram någonting alkoholfritt spännande. För jag tycker det finns så mycket spännande smaker man kan utforska i det också. Liksom. Så det är liksom, alla som arbetar här är ju otroligt liksom mat- och dryckesintresserade överlag. Och det kommer upp nya idéer hela tiden. Liksom. Så vi vill ju bara fortsätta utforska dem. Liksom. Ja, det låter ju, det ska bli väldigt intressant att följa just den resan. Ni är ju väldigt aktiva på sociala medier och
sådär. Man kan väl följa er på Instagram exempelvis? Ja, men precis. Bränneri där. Ja, absolut, såklart. Ja. Och avslutningsvis undrar jag nyfiket vad vi har i glaset. I glaset, ja men precis. Ja, men så det här är då vår signatur gin tonic. Så ni provade ju vår dry gin rent precis i början. Just det. Så det här är vår signatur gin tonic på vår klassiska dry gin. Så det är då en del gin, två delar tonic. Vi brukar använda neutral tonic, i det här fallet 3 cents. Mm. Men de flesta neutrala tonicarna går jättebra. Och sen så brukar vi garnera med lite blodgrape och lite rosmarin. Så en tunn kina av blodgrape och så lite rosmarin till först. Ja, väldigt. Jag tycker väldigt mycket om kombinationen också, citrusfrukt och ört. Verkligen. I gin och tonic, så ja. Att man får liksom, ja, det är kanon. Skål. Ja, men skål. Stort tack för att jag fick komma hit. Ja. Och som vanligt väldigt kul att ni har tittat. Jag hoppas att vi ses redan i nästa avsnitt.